Jag heter Lars Wallin och jobbar som designer, framförallt couture-designer ska jag säga. Det vill säga att jag gör designar skräddade plagg som sys för kundens personlighet och personliga mått. Och det har jag gjort i stort sett hela mitt liv med stor passion. Och den passionen har jag tagit med mig in i mitt samarbete med Miss Mary och kollektionen Visionary. Jag fick ett mail från Mats Ridehäll som är art director på Miss Mary, som jag kände sedan tidigare. Jag visste inte att han jobbade på Miss Mary då, men skrev han och berättade om sin tjänst och vad som hände lite grann på företaget och frågade om jag var intresserad av att göra ett samarbete. Och jag tyckte det känns jättespännande, den resan som var påbörjad här hos Miss Mary då, med delvis förändra uttrycket och kommunikationen. Och det gillade jag, så att jag sa absolut, vi tar ett möte. Och sen fick jag väldigt snabbt där uppe efter ett mejl från Elisabeth, Miss Marys vd, och frågade om vi inte kunde träffas uppe i Stockholm i mitt showroom. Och hela den här processen gick ganska så snabbt, men sen sitter vi där i soffan och Elisabeth börjar berätta om visionerna med det här samarbetet som hon hade tänkt. Och jag fick väldigt stort förtroende för både henne och Miss Mary som företag och kände att det här vill jag verkligen vara med om. Så det var väl lite så första kontakterna började. Om jag skulle beskriva mig själv med tre ord bara. Herregud, då skulle jag säga passionerad, lugn, perfektionist. Jag tror min stil är, eller jag skulle beskriva den som kvinnlig, tidlöst och med en attityd. Man känner plagg, eller kroppen i mina plagg. Jag jobbar med linjerna, skärningarna runt kroppen. Och jag försöker att lyfta fram, hylla kvinnan i min design, men aldrig så att hon blir ett objekt. Jag tycker om leka med materialblandningar. Jag jobbar gärna med lager på lager för att få fram lite det här 3D-effekten. Även det som inte syns blir en del i designen. Och sen tror jag också att mitt sätt att jobba med materialen, alltså ihop med designen, är lite unikt också.